Peter Haber var också nyligen aktuell som en av gästerna i TV4S populära sommartalkshow, Tilde. Tillsammans med sambon tillika regissören och skådespelaren Lena T Hansson, Fröken Frimanskrig, Änglagård, Jönssonligan, med mera, slog sig Haber ned i intervjusoffan intill programledaren Tilde Dom Paula Ebby. Haber beskrev då bland annat kärleken till Hansson. Det här med kärlek och förälskelse, det är nog det svåraste som finns att förklara tror jag. Alltså jag kan inte klä dig i ord, jag bara upplever den känslan som jag upplevde för faktiskt 35 år sedan när vi sågs första gången, säger Peter Haber i programmet. Intervjusvaret skapar genast reaktioner bland de andra gästerna i talkshowen. Artisten Cherry, Sherryhan Abdulle, utbrister, alltså ni är couple goals, säger artisten. Vad säger du? Frågar Peter då, varpå programledare Tilde förklarar att artisten menar att Haber och Hansson är målbilden av hur ett par ska vara, enligt Cherry. Haber och Hansson leder stort. I programmet får Haber också frågan om han är lika framgångsrik i hemmet som på vita duken. Om jag är framgångsrik hemma? Ja, det tycker jag nog, säger Peter. Lena tillägger då, ja, det tycker jag också. Du är händig och bra.